Vi har en Sonny som är på nätet och kikar på bussbiljettspriserna i Umeå. Där en enkel biljett kostar 13 kronor per resa, medan man kan även köpa ett rabattkort som först kostade 25 kronor för kortet och därefter 9 kronor per laddad resa. Och första delen av uppgiften ska vi skriva ett linjärt samband mellan totala kostnaden, Y, och antal resor, X, då, när man använder rabattkortet. Så vi har totala kostnaden som är Y, lika med, först måste man köpa kortet, så 25. Och därefter kostar det 9 kronor per resa, så 9 kronor gånger X. Så det var det första delen. Den andra delen av uppgiften så ska vi ta reda på hur många resor måste Sonny göra för att det ska vara billigare att åka med rabattkortet. Hur många resor ska det vara minst? För att göra det här tänkte jag även teckna sambandet för enkelbiljett som är då 13 kronor per resa. Så totala kostnaden Y lika med 13 gånger x, x som i antal resor. Och nu när vi har de här tänkte jag rita in det i vår graf här. Den första, 25 plus 9x, kommer se ut någonting så här. Tjoff! Fast rakt då. Då här är 25. Så det här är vår graf y lika med 25 plus 9x. Är vår linje. Så har vi den andra som är 13x. Ser ut någonting så här. Y lika med 13x. Och här ser vi att efter den här punkten så kommer rabattkortet, för X är antal resor och Y är totala kostnaden som sagt. Så efter den här antal resor så kommer kostnaden för rabattkortet vara mindre än det med enkelbiljetten. Och tvärtom då, innan punkten så är det billigare med enkelbiljetten istället för rabattkortet. För att ta reda på den här punkten så tar vi 13x lika med 25 plus 9x. Och så löser vi vad x är. Vi vill att x ska vara ensam på ena sidan. Först vill vi att alla x ska vara på ena sidan då. Så att vi drar bort 9x från höger och då måste vi även dra bort 9x från den vänstra. 13x minus 9x är 4x. Här har vi kvar 25. Och vi vill att x ska vara ensam, så vi dividerar bort 4. Och då måste vi även göra det på andra sidan. Kvar har vi 4x dividerat på 4, det vill säga x. Lika med 25 minus 4 och det är 6. 25. Så då vet vi att den här punkten, där då är x lika med 6,25. Det vill säga, om Sonny ska köpa rabattkortet så är det billigare om han gör fler resor än 6,25. Det vill säga 7 resor. Så Sonny ska ladda sitt kort med 7 resor eller mer för att det ska löna sig om han köper rabattkortet.